Runt om i samhället finns människor som gör det lilla extra. Personer med engagemang och en drivkraft som får andra att må bra. För att uppmärksamma de här personerna så instiftade Karlstad kommun vardagshjältar. Fyra stycken verksamheter som verkligen gör någonting bra. Och en av dem det är parkleken Carmen på Våxnäs i Karlstad. Karlstad är ju inte ganska det väldigt unikt när det gäller parklek och framförallt bygglek. Det, för vad jag vet så finns det faktiskt endast fungerande bygglek i Sverige i Karlstad. Du har varit här och jobbat i ganska många år med ungdomarna här på området. Är det roligt? Ja, det är lika roligt som 1972 när jag började. Det är nästan på roligare faktiskt. För nu kommer ju deras barn. Och nu får man ju träffa... Ja, det blir ju generationer som kommer. Så det är nästan på syn att sluta. Jag skulle vilja vara en föryngringskurs. Det är jätteroligt. Träffar föräldrar och barn varje dag. Och det är sånt som känner att det är jätteskönt. Det känns jättebra det här när de här äldre har kommit tillbaka med sina egna barn nu då. Och på den tiden de gick på UG när de var 14-15 år och nu sitter de här som är runt 45 och med sina barn och spelar kort som de gjorde då. Som verksam polis i 36 år, vad skulle du vilja säga Carmen har betytt för det här området? Ja, jag tycker det har varit en stomme för ungdomar i området. De har börjat här i lekparken och sen gått över till idrottsanläggningar som har blivit här genom åren. Skridskoåkning, fotboll och så vidare. Det har ju hört som Karlstadbo genom åren. När jag ser vilka som varit ledare här som Stig och Lilian så det kan ju bara vara positivt. Styrkan med Carmen är bland annat alla de samarbeten med olika organisationer som har utvecklats under årens lopp. En av dem är Ungdomar för trygghet. Och vi är 11 ungdomar som är på olika områden runt i Karlstad. Och vi är som hjälpande hand, extra vän för barn och ungdomarna här. När på dygnet är ni här så att säga? Det är olika. På fredagar så är vi här kvällstid. Sen så är vi här två eftermiddagar i veckan och sen dagtid två dagar. Är det kul att vara här? Ja, det är superkul. Och det är alltid mycket folk och alla är glada. Jag tror det ger mycket trygghet. Folk har någon att gå och prata med och träffa som de känner igen, som alltid finns där. Jag jobbar som fritidsledare i fält. Vi söker upp alla ungdomar över hela stan. Vi har mycket samarbete med alla parklekar, fritidsgårdar och andra organisationer och myndigheter. Det känns som en väldigt positiv plats. Det är en positiv plats. Det är kul att komma hit. Ja, för oss som jobbar inom fältverksamheten från socialtjänsten då, så är det jätteviktigt att få den här platsen att mötas. Både personalen på Carmen med alla människor som rör sig här. Att det blir enklare för oss att komma till, hamna i samtal och kunna berätta vilka vi är. Men framförallt att folk kan träffa oss. Det är jätteviktigt att Carmen blivit för oss. Alltså, tittar man på personalen som är här. De har ju varit här i många, många år. Och de känner ju området och känner människorna. Och det betyder jättemycket som är verkliga eldsjälar. För de finns här jämt. Jag står här tillsammans med en person som var här när du själv var ung. Vad hade Carmen varit om inte Stig och Lilian hade varit här? Nej, jag kan inte tänka mig Carmen utan Stig och Lilian. Det går inte. Om man ser deras insats under de här 40 åren här på Våxnäs, vad har det betytt för ungdomarna i området? Det betyder ju allt för att de vet att de kan gå hit efter skolan och det finns alltid någon som ser hur de mår och de kan få hjälp och stöd. Ja, jag tycker den är bra. Träffar mycket folk, kompisar, vänner, barna har roligt tillsammans. Var du själv här när du var liten? Ja, det var jag. Jag är uppväxt på det här området så att jag har varit i den här parken sedan jag var liten. Och nu är jag här igen. Lilian och Stig, vad har du att säga om dem? Ja, det är fantastiska människor. Jag har liksom känt dem i många, många år. Så de betyder mycket för mig. Och för mina barn också. Vad ger det dig att jobba i den här miljön med de här barnen och föräldrarna? Oj, det ger jättemycket. Jag känner att jag tycker om de flesta. Och jag får ju tillbaka också. Jag märker att den kommer tillbaka efter semester och ja, att de längtar efter den. Jag såg det var lite kramar och sånt här borta. Ja, det är det ganska ofta. Jag är väldigt glad och stolt över att parkleken Carmen har fått blivit en av fyra vardagshjältar i år.
Och det är ju det som är grundtanken med vardagshjältarna. De som gör det här i det tysta ska få lyftas upp. Och det är så vi vill jobba och det är så vi vill göra. Lyfta det positiva en gång per år. Det känns i hela området att det här är en verksamhet som är invand i området och så känns så positiv.